Hej och välkommen till Andreas kök. Bakmaskinen den står där, så nu ska vi faktiskt göra morgonfrallor. Degen till de här morgonfrallorna, den gör man faktiskt dagen innan på kvällen. Och då ska den här degen sedan få så kallat kalljäsa. Den kommer få jäsa långsamt och fint i kylen under natten. Sen på morgonen, då är det bara att baka ut den, göra små fina bullar, sätta igång ugnen och grädda av dem. Och sen kan man njuta utav jättehärligt morgonbröd. Så nu går vi igenom ingredienserna. Sådär, vi kan ju börja med att ta jästen. Det här är ju 50 gram i ett paket. Och vi behöver liksom 25 gram. Så att då delar vi den här på hälften. Hörna till hörna. Använder du torr jäst, vilket går jättebra att göra. Då är det ungefär 6 gram. Smular vi ner jästen i bunken. Och smula, det gör vi ju bara för att jästen ska lösas upp mycket fortare. Så tar vi vattnet och häller ner det i bunken. Ungefär 5 deciliter. Och så kan vi röra tills jästen har löst upp sig. Sådär. Sen kan vi hälla i ungefär en matsked med olja. Jag använder rapsolja. Det går jättebra att använda olivolja också i det här brödet. Sen ska vi köra på med lite honung. Flytande eller fast. Det är samma mängd i alla fall. Ungefär en matsked. Där behövs ju bara för att vi ska få dels jästen. Man behöver ju socker, energi, stärkelsen och för att kunna bygga upp sig. Men det är även smak och därför passar honungen väldigt bra in istället för vanligt socker. Du får en annan dimension i smaken på de här frallorna. Det kommer inte smaka som de här vanliga butiksfrallorna. Sen har vi då salt, ungefär 2 teskedar. Man ska inte ha för mycket salt heller, för det kommer döda jästen. Så då kommer det faktiskt inte jäsa någonting alls. Men saltet är också där för smakens skull. Men också för att då dra ner hastigheten på själva jäsningen, vilket gör att det kommer ta lite längre tid. Jag rör runt där lite så att det löser upp sig. Och sen så har vi ungefär 12 deciliter rågsikt. Rågsikt, det är en blandning på vetemjöl och rågmjöl. Ungefär 60% vetemjöl och sedan de resterande 40% rågmjöl. Så det är vad rågsikt är. Så att detta kan man också göra själv, eller så finns det ju färdigt att köpa i affären. Det här behöver inte vara så noggranna med heller, så att vi häller ner allting direkt i bunken. 12 deciliter. Vill hålla på med mat så är rågsikt lite lättare än vanligt vetemjöl. Rågsikt väger ungefär 55 gram per deciliter. Och vetemjöl väger ungefär 60 gram per deciliter. Nu ska vi bara sätta igång bakmaskinen, så ska den få knåda upp den här degen. Och det är inte så jätteviktigt att köra länge och bygga glutentrådar, för att det är inte det vi är ute efter heller, utan det här ska bara bli en liten deg. Du behöver ingen degmaskin eller. Det här kan du göra för hand, eller så har du bara en slev i en bunke som du bara rör upp till en liten kladdig deg. Sen är det klart, då ska vi bara plasta in den, helst plasta in den, men det går även bra med en handduk. Och lägga över den, och sen ska den in i kylen och så ska den få stå där kanske 10 timmar tills du vaknar på morgonen i alla fall. Nu drar vi igång. Sådär, nu har det gått ett par minuter. Klar. Ja. Jobbigare så här behöver det inte vara. Man ser, den är ganska kladdig, men det ska det vara.
Nu drar vi bara på lite plast över det här. Så ställer vi in den i kylen. Och så syns vi sen i morgonbitti. God morgon! Nu har degen fått jäsa ungefär 9 timmar i kylen. Det är väl ganska lagom tycker jag. Nu ska vi börja med att sätta igång ugnen på cirka 125 grader. Sen tar vi fram degen och så lägger vi över den på ett mjölat bakbord och så knådar vi upp degen lite grann. Och så lägger vi ungefär 10-14 frallor på en bakplåt. Sen ska det här in i ugnen ungefär 20 minuter. Och medan bröden håller på att gräddas, ja, då kan vi ju koka kaffet och ha en liten lugn, mysig morgonstund. Ja, nu står jag med min kaffe och morgonfralla. Fantastiskt gott. Det behöver inte vara svårare än så här. Det är ju en väldigt liten arbetsinsats. Kräver väldigt lite tid. Väldigt få ingredienser. Och jästiden, den kan variera. Det kan ta 7 timmar, 10 timmar. Det är ingen fara. Du kan låta den stå i kylen i 12 timmar om det nu är så. Ta den tid du behöver för att kunna göra det här. Jag hoppas att du kommer prova på det här receptet. Jag hoppas att du gillade det här klippet. Gör tummen upp om du gillar det här och gör tummen ner om du inte gillade det här. Jag finns på Instagram, Andreas_kok. Vill du se mer sånt här? Skriv någonting i kommentarerna. Jag hoppas att vi syns snart igen. Tack och hej!